För några dagar sedan besökte riksgäldsdirektören och forne partiledaren Bo Lundgren Skandia för att dela med sig av sin syn på den rådande marknaden, både ur en ekonomisk och en politisk synvinkel. I samband med denna träff bjöd Bo in oss till riksgäldens kontor för att svara på några snabba frågor om den makroekonomiska situationen i Europa just nu. Ja, inte är den lysande. Tvärtom så har ju det politiska ledarskapet i Europa misslyckas med att hantera krisen, och som en följd av det så har vi ju länder i kraftig recession, och hela euroområdet kommer ju rimligen att nästa år befinna sig i recession eller nästintill. Och i Sverige? Vad är synpunkter där? Det är klart att Sverige kommer ju påverkas. Vår ekonomi är till en hälften beroende av export och det mesta går till Europa. Så även om vi inte direkt exporterar till sydeuropeiska länder, så det är klart att vi kommer att känna av det här. Det ser vi ju idag på varselsiffrorna, även om vi förhoppningsvis slipper alla bli verklig arbetslöshet så småningom. Har du blivit mer eller mindre optimistisk på senare tiden då? Alltså jag är i grunden optimistisk. Alltså om 20 år från nu så kommer Europa att ha en bättre ekonomi än den har idag. Men när det gäller den nära framtiden så tycker jag att man har ännu inte fått greppet om utvecklingen. Politiken i Europa sysslar ju mer med att bygga institutioner för framtiden än hantera den akuta krisen. Det är väl bra om man tänker på framtiden, men just nu måste man fundera kring hur man drar ner räntorna i Italien och Spanien exempelvis. Hur man undviker att lägga allt för kraftiga besparings- och skattehöjningskrav på just Spanien, som ju samtidigt har massa hushåll och företag som betalar tillbaka gamla skulder. Och det där kan gå väldigt snett om man inte aktar sig. Så att det finns många saker som gör att jag för de närmaste åren är ganska negativ. Vad tror du om EMU då? Kommer de överleva i sin... Ja, Europrojektet är ju ett projekt som är politiskt. Det handlar ju om att när man bygger upp i det här Europa som slet sönder av två förödande världskrig under förra seklet, när man bygger ett Europa där man inte längre ska kämpa mot varandra utan snarare arbeta, förhandla och umgås med varandra, så bygger man en inre marknad, fri handel, fri rörlighet, man kan studera vad som helst i Europa. Det är klart att då är det ju också ett sak som binder samman i grunden, är att man har en gemensam valuta. Men kravet på en gemensam valuta är ju att länderna som ingår i den här unionen, att de faktiskt också sköter sina finanser, inte har en kostnadsutveckling som avviker. Och där har man missat grovt. Förhoppningsvis lär man av läxan. Sverige är ju en del av Europa såklart då. Vad kan vi i Sverige göra för att minimera effekten av krisen? Alltså, det är ju en sak som är upp till regering och riksbank kan man säga. Men det är klart att om vår exportindustri får problem så kan man ju fundera kring vad man skulle kunna göra för att förbättra situationen där. En sak som ju naturligtvis påverkar är att man sänker bolagsskatten nästa år. Det innebär ju att bolagsskatter beskattas mindre i Sverige än vad de har gjort tidigare. 4,3 procentenheter för att vara exakt. Och det kan ju leda till att man behåller vinster i landet. Och det i sin tur är positivt både för sysselsättning och ekonomi. Men det finns många instrument som kan användas av regeringen. Men de kan ju bara lindra om det är så att man inte vill köpa svenska varor. Hur mycket påverkas vi då av den starka kronan? Kan det till och med vara något negativt med att kronan är så stark? Det beror ju på hur stark kronan är. Man ska ju då komma ihåg att när kronan var extremt svag, 11,50 mot euron, då var den verkligen extremt svag. Och när kronan låg någonstans runt 9,20, 9,30 så var ju alla överens om, tror jag, att kronan var, jag tyckte det i alla fall, att kronan då var undervärderad. Om den nu ligger kring 8,70, 8,80 och den storleksordningen mot euron, så är det en rätt normal kurs som man får räkna med att leva med. Och idag ligger den väl på 8,65 eller låg innan jag tittade på det. Och det är ju inte så där överdrivet starkt, utan en alltför svag kronkurs leder till långsiktigt sämre produktivitetsutveckling i företagen. Det här tycker jag är en rätt rimlig kurs. Slutgiltigt då. Vad är det som krävs för att vi ska få ordning på den europeiska krisen som just nu utspelar sig framförallt då söderut? Ja, det är ju dels att vi accepterar faktum att grekerna behöver ytterligare en skuldavskrivning. Det vet alla som är betraktare, och då är det lika bra att göra det tidigare än sent. Sen finns det ju fortfarande problem i det europeiska banksystemet som måste hanteras, men det är ju en uppgift för länderna, framförallt Frankrike och Tyskland, och man vill ju inte gärna medge att det finns så stora problem som det faktiskt finns, enligt mitt sätt att se det. Och sen är det här med Italien och Spanien. Se till att man driver deras politik internt på ett effektivt och bra sätt. Inte överdriver besparingar i ett läge när man måste också konsolidera den privata sektorns balansräkningar. Tack så mycket, Bo Lundgren.